Vi står här på skärtorsdagen vid Brösarps backa. Och när ni ser det här så är det påskdagen. Och runt omkring oss så sjunger fåglarna. Naturen är fantastisk. När vi står mitt i naturen så är det lätt att känna tacksamhet. Tacksamhet för allting som finns så nära oss. I mitt arbetslag så har medarbetarna en uppgift att varje dag skriva tre saker som de är tacksamma för. Att fundera igenom dagen. Vad har varit bra? Är det någonting alldeles särskilt som sticker ut? Någonting som jag vill känna extra tacksamhet för? Vissa dagar kan det kännas rätt så svårt. Ibland så drabbar livet oss väldigt hårt. Ibland drabbar omvärldens alla krig och katastrofer oss och tar sig in innanför skinnet på oss. Och vi har svårt att känna tacksamhet. Vad finns det att vara tacksam för i vår värld? Jag tror att det finns nog alltid någonting att vara tacksam för. Om vi vågar lyfta blicken, om vi vågar titta oss omkring, så tror jag att vi kan hitta små glimtar, små ljusstrimmor som tar sig igenom det som vi kanske ibland uppfattar som ett mörker. Till och med Viktor Frankl, överlevare och känd författare som överlevde koncentrationslägrenas fasor under andra världskriget. Han skrev så här: vi som levde i koncentrationslägren minns de som gick runt och tröstade andra, gav bort sin sista bit bröd. De kanske inte var så många, men de är ett bevis på att allt kan tas ifrån en människa utom en sak. Friheten att välja attityd i varje given situation. Så våga släppa in tacksamheten i livet.